suttit några kvällar i somras då och vid några gryt som jag har hemma som jag för några år sedan råkade springa på när jag var ute och gick med hunden, men jag såg aldrig några grävlingar. Jag var uppe och la lite honungsmackor och såg att de försvann och sådär, men sen förra året på just den här dagen så visade Jonas Forsberg en öppningsbild på en springande grävling och tänkte då skulle jag nog satsa på det där. Sen av en händelse så gick jag förbi där och fick syn på grävlingar tidigt i våras. Jag hade hunden med. Så tänkte jag, nu ska jag göra slag i saken. Och sen är det ju så när man blir intresserad av någonting, då läser man ju på lite grann så här. Och det finns en myter då att de biter tills det knakar eller tills käkarna går ihop. Därför ska man ha äggskal, knäckebröd eller pinnar eller kor i stövlarna. Och det där är ju inte sant. Och första gången jag såg en grävling så jagade jag efter den. Det var när jag var ute och pallade äpplen som grabb. Så kom den lossande och jag sprang efter den där. Och det var en villatomt i Örebro. Så till slut så kunde inte den där grävlingen springa någon merstans. Så då vände ju den sig om och fräste till åt mig. Så då var jag lite skraj för det. Men farligare än så tror jag inte de blir om man inte kommer håller i dem eller något sånt där. Men nu händer något med tekniken. Ja. Så där ser den ut då när den gör sig stor och fräser åt den. Och det där har jag varit med om några gånger efter det. Att man går, i höstas när jag plockar mycket kantareller. Går och tittar ner i marken och så helt plötsligt så fräser det till. Och 2 meter framför den står en grävling och sträcker på sig. Och ser farlig ut. Men värre än så har det inte blivit för mig i alla fall. Så jag passade på och gick ut och satte mig vid de där grytorna. Och hade lyssnat på Naturmorgonen. Någon kille då som hade hållit på 50 år och tittat till grävlingar. Så man kunde ställa tiden på den där. Och första dagen jag kom dit, ja då kom jag upp. De tittar upp väldigt försiktigt så här och luktar sig omkring så här. Kolla så att kusten är klar. Och sen... Är det jag som gör? Ja. Sen slappnar de jag av då. Liksom, ja, lite trötta då. Ja, ligger och sover och måste upp och ut. Och jag tänkte ju så här, det är ju kanon. Klockan var ju då, och säga att de var 7 eller någonting. Och går jag ut och ställer mig klockan 7. Jag kan säga att mina grävlingar är inte så där. De är mer som jag. De kommer och går när de vill. Så det hände att jag fick stå 2 timmar ibland innan det kom upp någon grävling. Så ibland gäller det att ha tålamod. Och sen när de kommer upp, de får ganska mycket ohyra och grejer i pälsen. Och det kliar väl på dem och så där. Så de lägger jättemycket tid på att fixa till sig innan de gör något annat. De sitter och skrubbar sig och håller på. Och det är oftast en som kommer upp först och sen så kommer de andra efter en stund. Då kan man sitta och vänta på de andra lite så här. Lite skärmiga. Sen får man hjälp också när det kommer. Kan man få hjälp att putsa sig lite grann. Så håller de på så där i, ja, det kan ta en halvtimme innan det händer. Och det kommer upp fler och fler grävlingar ur de där hålen. Sen när man putsar klar sig, då börjar de göra lite andra prylar och gå runt lite grann. Och kivas, hade ungar uppe. De får runt och kivade så lät. Så då är det lite, helt plötsligt lite spännande, men det är lite svårt då när de håller på att springa runt. För att det är ganska mörkt, sent på kvällen, det börjar bli mörkt. Jag har inte särskilt ljusstarka grejer på kameran, så det, några etchebilder är det inte tal om. För då blir det bara sudd, då får man köra något abstrakt av dem istället. Men det är inte riktigt min stil. Så. Och det där är en av ungarna.
håller på den, förmodligen mamman eller någonting. Jag håller på att klättra på ryggen på den och så. Får den väl syn på mig där och tycker väl, de är ganska nyfikna så där. De ser dåligt och så där, men de märker väl att det är någonting där nere. Och de blir inte rädda heller. Jag har märkt att om man ställer sig som man har, så att inte de får vittring, att man har vinden emot sig, då ska det mycket till innan de springer ner i grytet igen. Och det är en bild till på en av de små. Det var två ungar i år. Jag hade som mest 7 grävlingar uppe totalt. Tyvärr så var det, jag stod kvar en kväll när det var för mörkt, så jag gick inte att fotografera, men det kändes som det var grävlingar överallt där. Så jag kan rekommendera, om ni har någon gryt i närheten, så gå ut och lägg lite tid på det där, för det är väldigt intressant där ju. Kika fram lite bakom en träd, fundera på om det kanske är dags att ge sig ut och skaffa lite mat. Och då går de till någon åker som ligger i närheten och äter. De är lite allätare. De tar maskar och döda fåglar. En del markhäckande fåglar får säkert äggen stulna till en viss del. Sen får de syn på när man kommer där och då springer de iväg en bit och sen kikar de upp och kollar om kusten är klar, om den där konstiga grejen som står där fortfarande är kvar. Och sen när man äter, då måste man ju göra sig av med avfallet någonstans. Så att de har faktiskt toaletter. Man ser det lite svårt att se, men där är de gräver små gropar och lägger avföringen i sig. Man kan komma till ställen, det är som latriner, där ligger, kan vara 20 stycken såna här hål som ligger avföring i. Så att de är ganska ordningsamma faktiskt. Nu kommer lite bilder här som jag ville att jag skulle visa upp. De är ganska stora, en vuxen gräven kan väga upp till 15 kilo, har jag läst mig till. Det är ganska stort säkert. Man ser, de är nästan meter långa. Kanske till och med över meter. Och sen, folk tror ju att de går i ide och sover på vintern. Det gör de. De går ner i ide på vintern och ligger där. Men de är inte som björn, så att de ligger i det där vintern. Så helst det blir lite mild väder, då är de upp och fram och söker även på vintern. De får ju naturligtvis inte i sig lika mycket mat som på sommaren, så de kan tappa rätt mycket vikt. Jag läst någonstans om att de förlorar upp till hälften av sin vikt. Så de är ändå lite tjocka på höstkanten, skulle jag tro. Det där var den grävlingen jag skickade till David Tvärling när jag bestämde att det var en av de första grävlingsbilderna jag tog. Då visste jag inte om jag skulle få några mera bilder. Så det var en liten utmaning i sig. Och jag tyckte faktiskt att den såg ganska fin. Ja, man tycker om grävlingar när man har varit så här nära. Jag tycker de är finare och finare. Sen köpte jag mig en blixt. För att det skulle. Men jag är inte så förtjust i blixtljus. Det blir lite skarpt och sådär. Men det är betydligt enklare att få dem om de rör sig. Och så där. Det var lite kul i och med att den har tungan ute. Den sitter lite kul. Jag har också en blixtbild. Sen är det en grävling till där uppe bakom trädet, om ni lägger märke till. Så de är där i ganska mycket. Det är händelserikt.
Och jag har haft med hunden också. Den har stått bredvid mig och vi har ingen gömsle eller något sånt där. Utan vi står rakt upp och ner och inte rör oss för mycket. Så jag tror inte de märker oss någon gång överhuvudtaget. Om vi inte står fel. För jag ställde mig fel en gång och då är det precis som de stelnar. Så försvann varenda grävling ner i grytet. Så fick jag byta plats. Det tog 10 minuter, en kvart. Så innan den där lilla nosen kom upp igen och började pejla om det var helt okej att komma upp då. Sen känner de sig trygga, då är det inga som helst problem. Krafsar lite på ett träd. Där sitter skärpan lite fel, ser jag, men man ser ändå att det är en grävling. Här, den här. Det är lite kul, för jag gick ju upp där lite tid. Jag gick ju upp till de där grytor på kvällarna innan de kom upp, för att man skulle liksom vara på plats. Och då hörde jag ju plötsligt en massa hackspetsungar som ropade. Så jag hittade ju en asp med ett hackspetshår i, och sen kom ju föräldrarna till ungarna där och med små insekter och grejer. Så jag började ju plåta den där. Det är plötsligt när jag vänder mig om, då står den där och glor på mig på 5 meters avstånd. Då var det bara att vända runt kameran och smälla av några bilder på den. De rör sig ganska tyst faktiskt, det är försiktigt. Och de låter inte så mycket. Det enda ljud jag har hört är de där ungarna som håller på. De håller på och bet varandra och så där och skrek och lite sådär. Men annars så är de ganska tystlåtna och rör sig ganska makligt med, särskilt runt grytet så här, och smyger nästan lite runt. Så det är lite som att plocka ugglor, de hörs inte heller särskilt mycket. Så. Sen stannar de upp ibland, känner förmodligen att det är någon främmande lukt i omgivningen. Jag gjorde som så att, eftersom det här ligger 5 minuter ungefär från mitt hem, så att när jag gick med hund, så jag gick även på dagtid så här, tog vi rötterna över så att de skulle känna igen lukten, att det liksom till slut så blir det väl ingen främmande lukt, utan det luktar, så där luktar det jämnt här, så det kan bidra till att de inte är så skraja också. Jag vet inte om det där är. Den ser lite ut som en gammal gubbe, så det kanske är hövdingen i klanen. De lever ju som en klanliv. Och 7 stycken vet jag ju att det har varit i den här klanen i alla fall. Jag har läst till att de kan vara upp till 15 individer, men hur de vet det vet jag inte. 7 är de i alla fall i Sköllersta. 2. Kan backa tillbaka som där. Jag vet inte, har jag några som är kvar? Ja. Och om vi ska gå på det tekniska så har jag inga mitt objektiv. Jag fotar med en sån här zoom som är 150-600. Och den på 600 mm den största brännan 6,3. Så inga ljusstarka grejer. Så nu har jag en Canon 6D. Den är en fullformatskamera med ganska bra ISO-egenskaper, så att många av bilderna är tagna på 21 000 ISO. Så det ligger mellan 3200 och 21 500 har jag plåtat. Sen blir det nog för dåligt. Men man har dem ganska nära, man behöver inte beskära så mycket. Så det funkar ändå till sånt här, och även göra lite, jag har några tavlor som hänger där nere också. Så. Som jag skriver ut. Så är det med det. Då får jag tacka för mig.